Ja, idag är det torsdag 24 februari 2011. Det är strax dags för match här i Scaniahallen. Det är Vika som möter Falun idag igen. Men innan vi går i skarpt läge ska vi se om vi kan få tag i några av dagens aktörer för en liten pratstund före match. Lasse Milano, jag ser han går omkring här i kulissen och ser lite nervös ut. Ja Lasse, då står vi här inför en viktig match idag igen. Ja. Har du lagt upp taktiken? Jag vet att du har varit i övre rakvattnet och fiskat. Ja, det är bra. Man ska tänka lite som du. Ja, så du har lagt upp. Lite mer bättre strategi. Jaha. Och det vill du väl inte ta om vad det går ut på nu förstås? Nej. Som jag spelar i motståndare. Jag säger bara till mina grabbar att vi måste öka moralen i gänget. Så vi tänker oss för vad vi gör. Ja. Inte slappare, om man tänker på hela tiden. Ja. Det kommer att bli en spännande match, det hör ni. Spelet kan börja. Ja. Efter detta så går vi direkt till matchen. Håll i hatten, nu blir det åka av. Sändningarna idag sponsras av The Cadillac Band. Ja, då är vi igång. Nej, det där duger inte grabbar. Nu får ni faktiskt skärpa er lite. Det skulle jag ju inte ha sagt förstås. Så ska det se ut. We'll be right back.
12-3 står det. Nu ska vi serva för första set här. Ankaret i Vika-laget. Jag har hört att du blir hotad av en sån här miljöavgift om du fortsätter kasta bolklot i Falun. Stämmer det? Ja, det gör det. Ja. Du, vad har du för inställning till det då? Ja, det tycker jag själv vet du. Ja, det är det. Ja. Du får sluta med att sänka dem i Falun. Ja, jag får göra det. Jag får spara på dem istället. Har dem kvar. Vi får väl ta villa idag istället då, så slipper det din och sånt. Ja, vi får göra det. Vi satsar på det. Ja. Vi tackar Roffe. Tack.
det står 12-1 till Vika-laget här i andra set nu. Så nu måste vi i Falu-laget ta poäng här, annars är det kört. Till Falun. Nu är det spännande här.
Vika leder med 12-6. Men vi i Falun har gått från 12-1 till 12-6. Så nu ska vi ta dem i spurten, här är meningen. Ja, nu gick vi upp till 12-10 här. Nu är det jättespännande. Som ni såg så fick jag själv den stora äran att lägga in vinnarkloten här i andra set. Vi vann med 13-12 fast vi låg under med 13-1 eller 12-1. Så kan det gå. Ser inte lillputte? Koststation, läckarstans nu. Mycket väl avvärt. Så ska det se ut. Ah, titta! Ja.
in lite farligt. Ja, Sören ska försöka straffa här. Det lyckas han med. Roffe la in här för en tvåa till Rika. Vi ser vad Sören kan göra. Han puttar fram. Jag tror de har sin tvåa kvar. Nu kommer Lasse Milano, då blir det livsfarligt. Då ska vi räkna. Två poäng till Vika blev det. Bra gjort! Ja, det röda Falulaget tog 4 poäng i sista omgången här. Eller senaste omgången ska vi säga. Nu ska vi ge dem en riktig överhållning här. Lagt in 2 här så vi har 12 poäng. Nu behöver vi 1 poäng till för att vinna sista setet. Vi har 2 klot kvar. Vi fick tyvärr bara 2 poäng den här omgången. Och mer ska ni inte få. Det hör ni vad motspelarna säger här. Ja, vi får se, vi ska ha 1 poäng till sen är det klart.
Ja, Lasse, vad säger du så här långt då i matchen? Ja, det är tyvärr som vanligt. Och min egen del så är ganska trött. Är du trött? Känner av. Ja, sitt och vila dig i form du. Det kan... ger mig inte. Nej, det vet jag. Du är en segrackare. Du fick mig en lektion. Ja, sen när man finner varför man bjuder på lite levande bilder efter matchen. Så hör man ju vad man säger nu. Var det så lugnt? Nu andra sätt. Jag vet inte, men Ja, vi är ett gammal hård.
ett exempel. Nej, det är tvärtom. Ja, tack för det. Det är så här. Jag kommer ihåg. Det här är inte du som är.